Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi till Norge helt enkelt. Vi ska testa en Amundsen Brewery. Amundsen brukar alltid göra jättebra. De har ju sina fantastiska pastry stouts. Nu har de gjort, eller har gjort, håller på ett tag med pastry sours. And I like that. Det här är en Inneka Fruits Double Berry and Citrus Smoothie. Ja, ni förstår ju. Amundsen kan sin chip. Laktos, humle, aromer i ingredienserna. Det är 2,9 UK units. Och det är ju jättebra att veta. 44 ml då såklart för oss som har det metriska systemet. 6,5%. Det är ett globalt tjockelmock. Är jag jävligt törstig och sugen på den här? Svar ja. Tänker jag hälla upp nu? Svar ja. Jag har handlat den här på Systembolaget, dock så när jag sökte nu så hittade jag den inte på bolaget, dock hittade jag den på glasbanken. Där gick det att köpa den, den var slut där nu såg jag också, men där har den kostat 85 kronor. Där inte jag gett för den, den fanns på tillfälligt sortiment på Bolis när jag var där, jag kommer inte ihåg vad jag gav för den. Röd, fin. Bra skum, potent, Glamundsen, vad säger det här? Glasbanken säger så här. Amundsen fortsätter sin välbeprövade pastry-stil här. Här är som en bryggeriets nya serie med pastry sours, smaksätt med massvis med blåbär, hallon, lime, citron och mandarin. Spännande. Ska vi sätta ner snoken i den här då? Det doftar inte så mycket om blåbär, men jag tycker jag känner blåbärsdoften. Vanilj nästan, eller? Ja, jag är jävligt nyfiken och törstig, så hej på er. Syrlig, blåbär, sötma från laktosen. Och det är fel att säga beska, men det finns en typ grape-ton i efterklangen så det blir lite beskish. Grapebeska kommer sent. Först. Thickness. Tack, laktos. Bubbligt fräsch. Mouthfeel. Blåbärston och lite efter grape tjosan. Vad ska jag gnälla på då? Egentligen ingenting. Spännande stil, jag gillar det. Gör mer sånt här. Aromer, ja jag köper. Jag vet att Amundsen gör det. Inte, men det är inte många som kan räkna sig till att bara göra det. Så det gnäller inte på. Tycker jag om den här. Det är inte den mest fantastiska jag har druckit. Men jag älskar när man lödar i på det här viset och kör med gasen i botten. Antiappsnittet ligger på 3,85 på Ritbeer, hittar jag den inte. Eller också vad jag för lat för att leta. Jag har 11 vänner som har checkat in den här, varav de ligger nästan precis på snittet. Kent Persson, en smoothie helt klart, mjölkebärig med en... Bärskalsbäska som inte är helt angenäm är helt okej ändå. Det är nog den grape-eftertonen som jag, bäskan som vi nämner där då. Mycket bärkött med eftersmak av citrus, säger Simon Thorén. En kvalitetsöl som är perfekt en solig sommarkväll. Samt också
Och eftersmaken av citrusen, detsamma där, är grepen vi hittar och bärsötman innan, absolut. Robert Gustafsson, fruktig, söt och laktos, tycker nog den borde vara lite mer tryck i grejerna när den ligger på 600%, funkar dock fint i värmen. Kent 3,25, Simon 4, Robert Gustafsson 3,5. Vad tycker jag då? Jag tycker om stilen och sours och när man gasar på det här viset. Det finns naturligtvis, man har höga krav på Amundsen. Men jag tycker om den. Är det en 4? Det här var en 4. Jag tycker det. Nej, men jag gillar stilen och att man vågar göra så här. Det måste vi credda. Jag gillar Amundsen. Amundsen gör ju bra skit. Så trevligt. Amundsen Inca Fruits Double Berry Citrus Smoothie. Helt enkelt. Jätteenkelt. Skål. Tja. Thank you.